Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Och idag ska vi öppna den här, den heter 12 Days of Color. Och det är från det här förbannade märket som jag aldrig kan uttala. Jag blir så jävla arg på mig själv att jag heller aldrig tittar upp det här. Men det är Mina eller Trina eller I don't know. Jag kommer säga Mina för att det är ett M. Vänt. Och sen är det Ina. Mina. Ah. That's what I must say. Så är det med det. Den här heter 12 Days of Color. Jag har köpt den på Lyko. Den kostade över 1000 kronor. Jag kommer inte ihåg exakt. Jag tror ungefär 1200 kronor. Jag lämnar en länk givetvis som är alla videor här nedanför. Och eftersom det är 12 dagar så förväntar jag mig att mer eller mindre alla de här luckorna ska vara fullstorlek. För att det är 100 spänn per lucka ungefär. Och då förväntar jag mig att det ska vara inte riktigt bara fullstorlekar kanske, men i stort sett. Den heter också 12 Days of Color. Så jag förväntar mig också att det inte ska vara en superbeige och tråkig adventskalender. Kanske har jag för höga förhoppningar om det. Men I'm very excited. Man gör alltså så här. Man öppnar den här. Och sen så drar man ut lucka nummer 12. Och sen kommer 11 och så. Älskar konceptet. Innan vi öppnar den här första så vill jag bara säga det. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Och det gör att jag kan fortsätta hålla på med det här. Glöm inte att trycka tumme upp, kommentera på mina videor. Och framförallt, jag köper jättemånga av de här kalendrarna själv. Så jag uppskattar jättemycket om ni använder reklamlänkar när ni ändå ska handla. En reklamlänk är alltså en länk som inte kostar er någonting, men jag får provision på varje alltså köp som ni gör. Och det betyder då att jag får lön för det som jag gör och pengar för alla utlägg som jag gör. Nu ska vi öppna lucka nummer 12. I lucka nummer 12 så har vi fått en fullstorlek. Woo! Jag tror jag får lägga dem här. Den första är ifrån märket då, så är det 24 hour level up mascara. Jag älskar att få mascara i kalendrar. Jag tycker också generellt att det är en väldigt väldigt bra grej att ge. Det är någonting som jag tror att de flesta smink- och skönhetsälskarna använder. Och det är också någonting man går igenom ganska mycket. Så jag älskar när vi får mascaror. Och det här är en som jag inte har testat innan, så den kommer jag definitivt att testa nu. Very nice. Okej, lucka nummer, älskar konceptet, bara dra neråt. Åh nej, man får aldrig. Åh, man får aldrig göra så här. Det är två stycken sådana här reusable cotton, de är astunna, svinflimsy. I en kalender med 12 luckor så ska det inte vara några utfyllnader. Alltså det ska inte det. Då får ni ha 24 luckor så göra den liksom, balansera ut det lite. Det här blir, oj oj oj, det här bådar inte gott med den här kalendern. Då tror inte jag riktigt att man har fattat. I'm scared. Här har vi i alla fall någonting mer i fullstorlek tror jag. Det här är deras 514 The Stick Highlighter. Och den här är nog i fullstorlek. Jag gillar ju att dofta på saker, men som ni hör är jag ju också förkyld AF, så jag känner ju ingenting. Superfin. Jag vill inte swatcha något här, men det är stor chans att jag kommer spara det här sminket faktiskt och testa, för att det här är ett märke som jag är väldigt intresserad av, men inte har testat så jättemycket. Jag tror att 514 är själva färgen. Och det ser ut att vara en champagne, ganska traditionell, liksom, ja, basic highlighter färg. Superfin. Men fan, reusable cotton pads, så det gör mig arg. I lucka nummer 9 vi har fått en fullstorlek eye stick. Oj, i den här färgen. Fuck yeah, I love it already. Den här ska vi 100% spara. Åh, jag älskar när utsidan matchar färgen på insidan. Åh, jävlar vad fin. Fullstorlek även den här. Också bra, mycket bra. Så jävla fin. Är det någon som har testat de här eller? Och kan berätta. Fan, på baksidan av de här så är det en Trina och Ina Cosmetics. Mina Cosmetics. Oh, I don't know man. Älskar färgen dock. Jag släpper namnet nu, jag ska inte säga det mer. I lucka nummer 8 så har vi en till fullstorlek. Bra.
Bra, bra. Det är deras Automatic Lip Pencil i 362. Matchar också utsidan exemplariskt. Jag vill dofta på saker, men jag kan inte. Sorry för snörvlandet, alltså. Jag kan inte göra ett dritt, alltså. Ni vill nog hellre höra mig snörvla, annars får ni inte en video på en vecka typ. Men det här är en läpppenna, och jag har som sagt inte testat, jag kan inte säga någonting. Men det verkar vara en gel, liksom. Ja, det är en retractable pen, det är ju ofta gel. Superspännande, superkul också eftersom jag inte har testat någonting typ. Eller jo, jag har testat lite puderbrons och puderhighlighter och så, men inte supermycket. I lucka nummer 7. Åh nej. We don't care. Why is it called 12 days of colors om den enda jävla färgen vi har fått är en eye stick? Det här är en handcream. Handkräm med aloe vera. Jag känner faktiskt lite den här. Luktar gott, det lilla jag känner. Jag kan inte säga någonting, jag har inte testat den. But I'm not excited. Det här, jag vet inte. Blush! I'm excited. The No Rules Stick. Men det här är ju deras multistick, antar jag. Det här är ju obviously någonting som de flesta kommer använda som ett rouge. Jag ska säga det här och nu. Förpackningarna är sjukt fina. De känns också lyxiga. Det är inget, du vet, knak. Allting går fint. Alltså allting verkar välgjort. De känns väldigt... Det är lyxig plast liksom. En del märken, speciellt på stickprodukter och sånt, kan vara väldigt, väldigt så här billiga i plasten. Jag upplever inte det som det här alls. Jättefin färg. Det är färgen 385. Sjukt fin. I'm gonna keep that. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så har vi ytterligare en fullstorlek. Och det är The Matte och Smooth Primer. Jag är ju då inte oljig. Jag är faktiskt snustorr. Speciellt nu när jag är förkyld. Men en utjämnande, alltså smoothing primer och matte, tror jag väldigt många personer älskar. Jag skulle kunna tänka mig att testa det, men nu kommer ju sommaren och sova så långt bort. Jag är ju så jävla torr nu tills det blir svettigt igen liksom. Så jag vet inte om det är rimligt, någon annan kanske får testa åt mig. Men jätteroligt, även det fullstorlek ju. 4 är vi på nu, vi har alltså 4 kartonger kvar med den här. Oh, the long wear lipstick and it's red. Men det ser ut som en jävligt fin röd. Åh, den här luktar sött. Jättefin. Alltså jag vet att alla är trötta, inklusive jag, på röda läppstift när den här säsongen är slut. Men det här ser ut att vara en jättefin röd färg. Älskar. Okej då, de är typ lite ursäktade. Hade den här bara inte varit med, för det här irriterar mig så inåt på helvete. Lucka nummer 3 då. Där har vi någonting primit, eller? The Oil Detox. The Oil Drops Detox. Det står bara facial oil, 15 ml. Det här är nog fullstorleken skulle jag tro. Jag kan ju inte svara på riktigt vad de här är tänkt att göra med än att det är en olja. Men fuck vad fin. Är det ett spanskt märke eller? Jag har för mig att det är det. Men jag är lite osäker. Det är därför jag också är lite osäker på det. Jag ska inte härja med det, hörni. Men en olja i alla fall, ändå helt ok. Lucka nummer 2 och den näst sista är en cream eyeshadow i pott. Oj vad fin. Det är alltså en kräm. Jag ska se, det är ett lock här också. En krämskugga, ser ut som en skimrig brons. Damn, that is pretty. Ja, vi måste ju testa de här grejerna i alla fall. Eller tycker ni inte det, att vi måste det? Väldigt mycket smink i alla fall, och det är ju bra. Ska vi se vad det är i den sista adventskalenderluckan. Det är något jättelitet. Sista adventskalenderluckan i den här 12 Days of Color då. Ja, deras liquid eyeliner. Det är alltså the 24 pen eyeliner. Så det är en flytande eyeliner. Jag tror inte jag är så arg ändå. Ska vi bara, eftersom det bara är 12 luckor. Vi har en fullstorlek mascara i svart, jättebra. Fullstorlek eyeliner som jag i alla fall verkligen tycker om. Fullstorlek highlighter som jag tror kommer passa otroligt många. Fullstorlek rouge som ser svinfin ut. Ett liquid lipstick. En fullstorlek olja. En krämskugga. Handkräm är väl inte jättekul men helt ok. Som jag la på marken nu. Fullstorlek lip liner. Fullstorlek ögonpenna och fullstorlek primer. Om man är sugen på, precis som jag kände när jag såg den här kalendern, att testa det här märket men man inte riktigt vet vart man ska börja, så är ju det här en väldigt bra
place to start. Ah, så är det ju de här då för fan. Men du vet, en väldigt väldigt bra ställe att testa, alltså börja sitt testande. Så jag säger ändå tumme upp måste jag säga. Vad tycker ni? Let me know down below. Glöm inte bort som sagt använda mina reklamlänkar om det är så att ni handlar några kalendrar. Tack så jättemycket för att ni tittade på dagens video. Så syns vi igen i min nästa. Hej då!